Det gäller att stå på rätt ställen här nu också. Då är det Livrustkammarens tur. Erik Lernerstål och Fredrik Andersson, ni ska berätta om hur man ganska enkelt kan jobba med 3D. För det har ni gjort ganska länge. Är det så? En stund i alla fall. Ja. Vi ser vad vi kan göra. Varsågoda. Just det, vi kommer alltså från de här tre museerna som utgör en statlig myndighet placerade i Stockholm med omnejd. Jag heter Erik Lernerstål, det här är Fredrik Andersson. Och öppenhet och tillgänglighet är ledord inom vår verksamhet. Både generellt men specifikt inom digitaliseringen. Alla våra bilder finns tillgängliga under fria licenser på Europeana, K-samsök och Wikimedia Commons sedan 2013. Och hela vår samlingsdatabas finns tillgänglig på nätet sedan 2011. Och i dagsläget så har vi cirka 46 000 högupplösta bilder tillgängliga för fri nedladdning. Och vi tittade här i dagarna och då visningarna av dessa har passerat 79 miljoner för ett par dagar sedan bara. Så att vi når ut och det känns jätteroligt. Men det var inte det vi skulle prata om utan det var bara lite bakgrund. Fotogrammetri fick vi upp ögonen för under hösten 2015. Och där i september så deltog vi i en konferens som heter Digital Heritage i Granada i Spanien. Där var vi med i någon workshop och tittade på lite demos kring tekniken. Och började väl känna att det här är någonting som vi skulle kunna testa själva hemma. I och med att jag är fotograf och Fredrik har stor kunskap inom data, både mjukvara och hårdvara. Så att vi kände oss säkra på att vi kunde få ett vettigt resultat om vi testade själva. På konferensen så var det också representanter från Riksutställningar och vi pratade om vi kunde göra någonting gemensamt kring det här. Och det ledde till ett pilotprojekt där vi testade tekniken på olika sätt, olika programvaror, olika kameror. Och Riksutställningar följde vårt arbete och producerade två stycken filmer med syfte att underlätta för andra inom museibranschen att pröva på den här tekniken. Så att det är en mer generell introduktion och sen en mer tutorial-inriktad film. Och när vi gick in i det här så hade vi inga förkunskaper om 3D överhuvudtaget. Precis. Och utan då förkunskaper, var började man? Jo, vi började googla. Vi började kika på tutorials och FAQs kring fotograferingsmetoder och rendering i fotogrammetriprogramvaror. Vår målsättning med detta har ju varit att själva kunna producera riktigt högupplösta 3D-modeller med texturer där man kan zooma in tillräckligt mycket för att kunna se detaljrikedom i materialstrukturen på föremål. Och att man ska kunna då nå materialet via en vanlig laptop på nätet. Så under våren 2016 så började vi experimentera med fotogrammetri. Vi började testa en rad olika programvaror. Det finns en uppsjö med programvaror kring fotogrammetri och vi började testa dem som var de så att säga, mest populära, ungefär som i Photoshop och stillbildsfotografi. Och testade då, vi började faktiskt med en laptop här att rendera, men märkte att okay, det tar för lång tid, det tog över 3 dygn för färdig modell, så vi började titta på lite olika andra tekniska lösningar och har nu en utrustning som klarar jobbet på 2 till 3 timmar för en enstaka modell. Värt att nämna att det finns också molnlösningar där man kan skicka iväg sitt bildmaterial och låta datorer i molnet beräkna på 3D-modellen. En viktig strategi som vi har på LSH är att vi vill nyttja befintliga och väletablerade externa plattformar för digitalt material. Istället för att själva försöka utveckla gränssnitt eller webbplatser för olika lösningar så vill vi använda sådana lösningar som redan existerar och det finns många användare. Sketchfab har ju kommit upp flera gånger här idag och
vi valde att använda just Sketchfab som den plattformen vi vill använda för våra 3D-modeller. Sketchfab kan man jämföra med ungefär som YouTube fast för 3D. Det finns massor med modeller och massor med användare. Och en viktig faktor här också värt att nämna är att Sketchfab tillhandahåller sin högsta nivå av medlemskap gratis till kulturarvsinstitutioner. Så man kan få alla funktioner helt gratis som en kulturarvsinstitution. Och vi tänkte nu visa lite hur det ser ut på Sketchfab. Absolut. Se om vi har tekniken med oss här. Ska växla lite upplösning här bara. Sådär. Här har vi en modell från Livrustkammaren på Sketchfab. Och bara för att snabbt förklara för den som inte vet vad, hur en sån här 3D-modell är uppbyggd. Så har jag med hjälp av min 9-åriga dotter som har valt färg här igår. Då färgat in den här triangelstrukturen som själva modellen är uppbyggd av. Ovanpå den så kan man sedan då applicera bilddatan från alla de bilder som man tar som ligger till grund för den här modellen. Nu ska vi plocka bort det fina rosa här. Då ser vi det här lite bättre. Ovanpå detta sen så kan vi då med hjälp av Sketchfabs verktyg ljussätta det här så att man då kan få en mer korrekt materialkänsla och får det att kännas mycket mer levande. Och här har vi också liksom prov på den detaljrikedomen som vi har lyckats uppnå med ändå att vara då nybörjare på området. Det man också kan göra i Sketchfab är att lägga till annotations eller små intressepunkter för att då kunna göra det också, använda det här som en liten digital fördjupning. Så då försöker vi använda det och man kan göra som en liten tour av sitt föremål på det här viset. Vi har valt att köra på engelska på Sketchfab eftersom det är en internationell plattform. Här kan jag vi har inte så mycket tid på oss så att jag hoppar runt lite här så får ni titta själva sen. Och det man också kan göra här via Sketchfab det är då att man kan länka vidare här. Så här har vi länkar vi vidare till engelska artikel om Gustav Vasa på Wikipedia. Men också då jobbar vi mycket med att försöka vara på de plattformar där användarna finns istället för att försöka då i det här läget tro att livrustkammaren.se blir någon sorts global portal för 3D. Så att då försöker vi sprida oss på de så många plattformar som möjligt. Men man kan då ändå bädda in den här modellen på en landningssida på museets egen webbplats. Men också då ta sig vidare här i och med att det togs fram mycket information kring den här hjälmen som ju för övrigt då är ett av de få föremål som vi vet har ägts av Gustav Vasa och är tillverkad någon gång i 1540 i Nürnberg. Så då passade vi på att göra en Wikipedia-artikel kring detta. Så att vi försöker liksom nå ut åt flera håll samtidigt med det här. Sen kan vi hoppa vidare. Här har vi Skoklosters slott. Det här är då en 3D-modell av ett detonationsurverk som någon fuling försökte elda upp Carl Gustav Wrangels skepp med på 1600 kallt någon gång. Jag kommer inte ihåg årtalet. Med en hjullåskonstruktion.
Och här har vi också då med hjälp av fotogrammetri fått faktiskt mycket bättre detaljer i det här än vad jag trodde från början. Men ändå kan hålla kvar en bra materialkänsla i det här stålet. Hur har vi det med tiden här? Sen har vi även gjort en test för hur man då eventuellt kan använda det här för att fånga interiörer också. Så här har vi tavelgalleriet på Hallwylska museet på Hamngatan i Stockholm. Så här får vi då istället en sådan här vy. Och att man även här kan använda sig av de här annotations för att åka omkring på de här. Här ser man ju tydligt att det inte blir samma detaljrikedom eftersom det är en mycket större miljö. Men att man kan ändå göra de här åkningarna. Och sen så har ju vi de här verken sen tidigare på Google Art. Och här kan vi ju då ta oss in i dem och titta högupplöst, men även ta oss vidare här till bilderna som vi har för fri nedladdning på Wikimedia Commons. Hur ligger vi till, Fredrik? Ja. Och det här projektet som jag har bedrivit, som sagt, tillsammans med Riksutställningar, har ju, känner vi att vi har nått, så att säga, något i land med de målsättningar vi hade kring kvalitet och upplösning. Så det vi tittar på nu handlar om aspekter kring arkivering, licensiering och metadatasättning. Vilka standarder ska man använda? Vilka filformat ska vi kunna tillämpa för att få det här beständigt på lång sikt? Och det här är aspekter som är viktiga för oss för att få in fotogrammetri som en del i vårt övriga digitaliseringsflöde. Ska vi visa den sista slide också. Just det. Och avslutningsvis då, så nämner att man kan läsa mer på vår egen blogg som har adressen digitaliseringsbloggen.lso.se. Sketchfab har gjort en egen artikel om vårt arbete. Det finns också beskrivningar både om vårt arbetssätt men också om fotogrammetri i stort. Och sen har ni länkar till två filmer här på som Riksutställningar då tog fram, en introduktionsfilm och en tutorial kring hur man använder fotogrammetri. Och kontakta oss gärna om ni har frågor. Ja. Tack. Tackar. En fråga till er. Henrik hade fått ett uppdrag att han skulle... Nu är jag på. Henrik hade ett uppdrag att hitta en bra metod för att digitalisera hällristningarna i terrängen. Och ni åkte till en mässa, tänkte att det här kan vi göra själva. Kom fram till väldigt bra, ganska enkla. Hur vet ni hur det används? Vem använder det? Ja, vi har fått lite, jag har fått lite respons på att folk kommenterar på Sketchfabs forum och de här kastarna som har gjort en grej med det här tavelgalleriet i Unity så att man då kan gå omkring i det. Alla som hör av sig och får vi använda det här. Och vi lägger ut det så att de här modellerna som ligger på Sketchfab är ju fria för nedladdning, att använda till vad man vill. Hjälmen är nedladdad 150 gånger nästan. Och även det här rummet tavelgalleriet har blivit nedladdat nästan lika många gånger på ett par veckor bara. Så det är intressant att reda på vad folk vill använda det till, men samtidigt är det också lite kysningen då att vi inte vet. Men att folk verkar inte se. Men ni är ganska målmedvetna vad ni lägger ut ert material. Det är inte... Ja, det är som jag sa, vi försöker använda de befintliga webbplattformar som finns istället för att själv försöka skapa den här gränssnitten. Vi har inte resurser till det, det finns ingen poäng i som vi ser, men det finns bra möjligheter, till exempel Sketchfab.
mer eller mindre som kommer direkt. Bra tips och bra metallkänsla, verkligen. Ni vet vad detta är också. Ja. Tack så mycket. Tack för det. Och fråga Livrusten vidare under dagen. Ni är här imorgon också. Ja. Ja, tack så mycket. Tack.